verkar han sälja något knark? Nej, han bjuder på bakelser. Människosmugglare! De börjar alltid med att fjäska för tjejerna och sen säljer de dem som sexslavar. Alex! Jag måste varna dig för en sak. Säger du ett taskigt ord och slim så klappar jag till dig. Men jag såg honom och skulle med granit. Han är människosmugglare eller knark. Han ska faktiskt komma hem till oss på middag ikväll och piper du ett ljud om honom så slår jag ihjäl dig. Hoppas han säljer henne till Usaba Miladen. Jag vill ju bara varna henne. Jag har ju pratat om det här redan. Du är ju helt slut i huvudet. Du då? Tyst med skit. Men det är bra, det räcker nu, lillebror. Nu är det så att vi har den där Slim att tacka för att Alex överhuvudtaget är i livet här. Den där Slim är nog här nu. Vad sa du nu då? Ingenting, nej det är bra nu. Fortsätt med det. Hej, kom in. Hej Alex. Tack så jättemycket. Jag var finare med. Varsågod. Hej, du måste vara lillebror. Slim heter jag. Trevligt att träffas. Skittrevligt. Tjena. Tjena, tjena. Hallå. Du käkar kött, hoppas jag. Ja, jag tycker jättemycket om kött. Ja, bra. Jag tror vi gör så att vi går in och sätter oss där inne så länge så fixar Märta potatisen. Ja, ja, ja. Är det okej det? Jajamän. Kom igen. Jag ska bara plocka undan lite här. Hemarbete? Ja, precis. Det blir lite mycket ibland. Ja, det där känner man till. Alltså. Alex berättade att du arbetade på museum. Ja, precis. Det måste vara roligt att jobba med något man tycker om. Ja, det är det. Absolut, det är kul. Men nu kanske inte just föremålen är min starka sida. Jag jobbar med säkerheten. Ja, ja. Vi måste ju alla överleva. Ja, själv jobbar jag som datakonsult. Och det är uttråkigt. Alltså. Jag faktiskt, jag åker runt och hjälper folk och företag med deras datorer. Jag har varit och hjälpt er granne här ett par gånger. Granat tror jag att han heter. Nej, granit är det. Ja, just det. Mm. Oh, förlåt, vad klumpig jag är. Vänta, jag tar det. Nej, nej, jag tar det. Har du sett något? Nej, det är helt lugnt. Han verkar vara ensam. Inga stora skåpbilar? Nej. Han påstår att han är datakonsult och har hjälpt gubben granit. Varför glodde han på ditt hus så där då? Jag vet. Lillebror, det är mat nu! Jag måste dra nu. Larma så fort du ser något. Visst. Jag har förstått att det kommer en ny utställning till Leksaksmuseet. Ja, precis. Det är en internationell vandringsutställning från Ryssland. Om tsarens barnkammare, det är dyra kläder och smycken. Men det mest intressanta för oss är naturligtvis alla gamla leksaker. Det är oerhört, det är sådana sällsynta saker som det går inte att få tag på för samlare eller någonting. Den har aldrig visats utanför Ryssland, så att det är första gången. Och det är lite smickrande för oss att vi får börja här i Sverige. Ja, det måste vara spännande. Tsarfamiljen fick ju ett tragiskt slut och de där leksakerna måste ju innehålla en hel del historia. Får jag gå ifrån nu? Ja, visst går du. Hej då. Hej då. Jaha, ska vi se om det har fastnat någonting på den här. Mm. Ja, Roland är lite osäker på det. Jag menar, det börjar bli så rökigt i slutet, ja, där, så jag vet inte. Men nu har inte jag använt den här förut, så jag tycker det vore kul att få testa om det funkar. Mm. Men Roland, man ser inte mitt huvud. Mm. Vilka fina stövlar. Du, kan man få en chans? Jag vet inte ens en gång om jag hade knäppt på den här nu. Jag har inte riktat in bilden än. Det kommer väl kanske. Ja, det sjunger fint, va? Nej, det låter också för jäkligt. Vad mycket rök. Det var där jag skulle gå och kolla vad det var för fel där nere med på rökmaskinen. Men vi gjorde inget.
Du, vet du vad du ska göra? Du ska gå på ditt rum. Så kommer jag upp och snacka med dig om en stund. Men jag lovar, vi gjorde inget. Du hörde inte vad jag sa nu, eller? Gå på ditt rum.